Start om 5 minuter, 5 minuter till start. Ett, två, kör! Då är de iväg. Vi får inledningsvis galopp för 4 Piller Tabak. Där invändigt ett Rosens Tylido som tar sig till ledning. Utifrån där finns 3 Piriboy, invändigt 2 Laufey. Snabb bakifrån även 12 Frivol Faxen som är snabbast från tillägg, befinner sig just nu som 6:e. In i första svängen, ett Rosens Tylido är den som leder, har 3 Piriboy på utsidan i ledaryggen. Diskvalificerad, häst nummer 4, Piller Tabak, körsven Joakim Eriksson. I ledaryggen där följer 2 Laufey, följt av 7 Klaxilje. Andra ytter för 6 Rickard Tabak, där som tredje ytter 12 Frivol Faxen. Där bakom även 10 Klocksved under som nu är på väg via tredje spår, dock en bit fram till ledaren. Ett Rosens Tylido passerar halvvarvet, gör det på 1.41. Man gör det tillsammans med Olle Alsén i ledningen. På utsidan finns 3 Piriboy. Kvar i ledaryggen 2 Laufey som har 6 Rickard Tabak på utsidan. Där invändigt finns även 7 Klaxilje, följer som tredje inner. Hängande till spåren 10 Klocksved under. Tredje ytter för 12 Frivol Faxen. Avslutar klungan, det gör 11 GG Rally. Det är fortsatt med ett Rosens Tylido som har hand om ledningen för utvändige 3 Piriboy. De ska snart upp för 1000 meters passering via tredje spår, 10 Klocksved under. Andra ytter fortsatt 6 Rickard Tabak, där invändigt 2 Laufey. Det är ett Rosens Tylido som kommer upp för 1000 meters passering, fortsatt via spåren, 10 Klocksved under. Vi kommer upp för 1000 meter, då galopperar ett Rosens Tylido som klockades 1.39,3 på 1000 meter. Ledningen då istället till 3 Piriboy med varvet kvar till mål. På utsidan 10 Klocksved under som då läggs som första häst i andra spår. Via tredje spår laddar nu 8 Vin Tabak. Andra ytter för 12 Frivol Faxen. Häst nummer 1, Rosens Tylido, diskvalificerad. De har cirka 900 meter kvar till mål med 3 Piriboy i ledningen. 10 Klocksved under finns på utsidan. Laddar framåt, gör 8 Vin Tabak. Som kommer snabbt via tredje spåren nu utvändigt. Ledarduon följer i ledaryggen. Det gör 6 Rickard Tabak. Har 12 Frivol Faxen på utsidan. Luft skapas till 7 Klaxilje. Ledarskifte, 8 Vin Tabak tar över med 600 meter kvar till mål. 10 Klocksved under ligger nu som 2, följer som tredje häst gör 12 Frivol Faxen som nu finns första häst i andra spår. 4, 3 Piriboy har i sin rygg 6 Rickard Tabak på utsidan, 7 Klaxilje som andra ytter. Längre ner 11 GG Rally, lucka skapas i 2 Laufey.
I ledning 8 Vind Tabak när vi kommer in i slutsvängen. Där bakom 10 Klocksved under i ledarryggen. 12 Frivolfaxen finns i första, som första i andra spår. Jättelucka skapas i 7 Klaxilje. Testar i spåren, det gör 6 Rickard Tabak. Det är en trio som har stuckit undan. 8 Vind Tabak är nu först vid upploppets början. Mer bakom finns 10 Klocksved under i ledarryggen. 12 Frivolfaxen testar i andra spår. 8 Vind Tabak har nu 140 meter kvar till mål. 12 Frivolfaxen är den som testar, men det finns 10 Klocksved under. Det är 8 Vind Tabak, kommer 12 Frivolfaxen den sista biten. Ställer en fråga när mållinjen ska skäras. 8 eller 12 sista biten. Det är 8 Vind Tabak. Resultat lopp 7 V5 3 V3 1 här segrade nummer 8 Vind Tabak och Claes Eskilsson, 2 nummer 12 Frivolfaxen och 3 nummer 10 Klocksved under. Ordningsföljden 8, 12 och 10. Vind Tabak är uppförd av Gert Ove Karlsson och ägs av Thomas Karlsson och Claes Eskilsson. Claes Eskilsson tränar och körde till segern. Segertiden 35:02. Hederspris till segrande hästägare. Ja, vi får hemma seger när Claes Eskilsson segrar med 8 Vind Tabak. Vi ska prata lite grann med hemmakusken. Stort grattis till Claes. Tack så mycket. Vad kan vi berätta om Vind Tabak? Berätta lite grann om loppet. Ja, han har ju inte lärt sig riktigt vad det handlar om det här, speciellt inte från början. Så att, det vart ju en tappstart rejält idag också. Och, stark och rejäl är han, men vi har lite att jobba på. När det väl kom tillbaka in i loppet, då gick jag väldigt starkt, för ni fick överta ledningen här med cirka halvvarvet kvar. Vart han lite för ensam på upploppet? Nej, jag körde på säkerhet. Han tappade trav lite sista 100 och jag kände att jag skulle hålla undan. Kan du berätta lite grann om framtiden? Som sagt, det är lite galopper, men han är ju också bara 4 år. Ja, han som sagt har haft tiden på sig och vi har som sagt lite att slipa på fortfarande, men en jättefin häst. Kapaciteten är väl det som lockar, så att säga? Ja, det är ju en bror med Nova Tabak. Det är fina hästar i den där moderstammen. Ja, jag tycker att den här, han har både, kommer att ha både snabbhet och styrka. Stort grattis! Hemmaseger för Claes Eskilsson. Han segrar med Vind Tabak. Stand up for the champion.